Hej på er allesammans och varmt, varmt välkomna ska ni vara till det sista Bingolotto Express för 2021. Men det första Bingolotto Express som jag äntligen får leda tillsammans med min älskade kollega Annika Svensson. Men det var väldigt fint sagt, Fredrik. Va? Jag tycker det här ska bli jättekul att leda med dig. Ja, verkligen. Men du, är du lite nervös eller? Lite nervös men mest taggad tror jag. För vi har ju ett toppenprogram framför oss. Det är ju också den sista årsfinalsveckadagen helt enkelt. Så att det är ju 4 stycken bingospel ikväll. Massor av extra vinster. Och du, vi har den sista mellandagsjulklappen som vi ska dela ut. Ja, men gå. Så jag drar över lite granen. Ja, men gör det. För den har vi inte slängt ut än. För vill du få chans att ta del av alla våra vinster, ja, då behöver du givetvis en lott. Och vår lottbutik har ju öppet ett tag till. Och får du bingo i något av bingospel, då har du chans på Express Julia som vi introducerade här i veckan. Där högsta vinsten alltid är 50 000 kronor. Varje lott kostar 25 kronor och är det första gången du är med och spelar så behöver du inte oroa dig om du inte ser din lott. För den kommer dyka upp per automatik när varje bingospel drar igång. Ja, och här står jag vid granen som inte har slängt ut. Men här har vi André! Ja, det är så roligt att vara här. Och jag kommer följa er i chatten så gott jag kan här under tiden. Men sen ska jag vara med och spela lite. Jajamän, du ska spela inför varje bingo. Ja, under varje bingo tänker Eller jag. Eller under varje bingo menar jag. Inte bara inför. Kom igen Fredrik, nu ja, är det dags. Roligt. Nu. Det är ju nämligen så här att alla med lott har ju som vanligt chansen på den här mellandagsjulklappen. Så ska du lyfta på locket den sista gången? Så tittar vi vad som är där i. Oh la la! Vi har 500 kronor på guldfynd som någon lycklig vinnare kommer att dra hem. Ja, det är ju fantastiskt bra. Och jag säger det igen, det är alla med lott som har chans på den här. Jajamensan. Och vi låter ut den i slutet av programmet. Jajamän, vi lägger tillbaka den lilla godingen. Ja, men det gör vi absolut. Ja. Och ja, sen tycker jag faktiskt att vi tar och säger hej också till kvällens tekniker. Och det är ju Majra som är så fin idag. Hej Majra! Hallå! Hej! Wow! Riktigt tjusigt. Har du börjat ladda in för nyårsafton redan nu? Ja. Vad hittar du på imorgon? Jag ska vara i Lisberg med ett par vänner och min sambo. Perfekt. Oh. Riktigt, riktigt mysigt. Oj, och du får så fina komplimanger här i chatten. Ja. Ja. Det är jättebra det. Ja, och på tal om fira nyår, tolvslaget. Ja, vad kommer ni att vara när klockan slår 12 i morgonchatten? Var kommer ni befinna er? Jag kommer faktiskt vara i Mölndal. Det är inte fyskam. Nej, det är inte faktiskt. Herregud. Här börjar hemma rasar in några. Huddinge vid tvn, hemma i Borås. Någon ska till Rondo. Kanske det är den här Mamma Mia. Ja, just det. Nova F ska vara hemma för hon är sjuk, men krya på dig. Ja, och Ronny i Karlskoga. Jajamensan. Foto GBG ska vara i Rättvik och titta på nyårsbingot. Ja. Och sen var det någon som skulle jobba. Ja. Du, vad ska du göra imorgon? Jag gör detsamma, jag jobbar du också gör imorgon. Det? Absolut, okay. Man missar ju inte ett nyårsbingo. Absolut inte. Nej. Han är Pärlby i Dalarna, nyårsrevy i Kalmar ska Eva L gå på. Det låter ju fantastiskt bra. Anna A i Gotland. Och Gerd berömmer oss för att vi är snygga ikväll. Men vad härligt. Vi tackar. Man tackar, vi försöker, vi gör vårt bästa helt enkelt. Men du Annika, nu när du glänser så som du gör så tycker jag att du bara ska glänsa upp på vårt lilla podie och dra igång ettans bingo. Du, jag gör det. Jag går och förbereder mig här. Och under tiden Annika gör det, André. Ja. Jag satt och tänkte lite, Carl Bertil Jonsson, vet du hur gammal han är? Men i texten så sjunger de, du Carl Bertil Jonsson som är 14 år. Precis. Och när jag var 14 år, då var det ju millenniumskiftet. Absolut. Ja. Och jag lyssnade väldigt mycket på Robbie Williams då. Oh. Så att jag tänkte direkt begära en önskelåt. Har du någonting med Robbie? Ja, den kanske är lite väl stökig den, men jag hittar på något. Ja, men jättebra. Och då lämnar jag med varm hand över till Annika Svensson. Ja, medans André lirar Robbie Williams under tiden ska vi spela ettans bingo och jag säger lycka till med allihopa. De första numren de kommer här. Olof 75 och vi spelar ju om en högstavinst på 500 kronor, alltså en 7a och en 5a. Bertil 3, en enkel 3a. Gustav 49, 4, 9a. Åh, Eira, tack så mycket. Ni sprider feststämning, säger hon. Vad härligt. Niklas 31, 3a, 1a. Ivar 20, 2a, 0a.
Ivar 24, 2, 4. Ja, börjar ni få bingo så håller jag med Alvi. Skriv gärna i chatten för det är väldigt roligt att få ta del av det. Olof 65, 6, 5. Och Camilla H.M. Gustav 54, 5, 4. Mm. Ivar 33, 0. Niklas 35, 3, 5. Och kors i taket har tre rad, det båda gott det. Olof 71, 7, 1. Ivar 16, 1, 6. Och Gunilla kom in med första hjärtat här och nu börjar det rasa in här. Gustav 57, 5, 7. Bertil 13, 1, 3. Ivar 29, 2, 9. Och jag kan säga att Fredrik kan stå och dansa här i studion. André spelar så bra. Ja. Bertil 4, en enkel 4. Gustav 56, 5, 6. Gustav 47, 4, 7. Mm. Bertil 15, 1, 5. Niklas 42, 4, 2. Och du får fina, fina recensioner här i chatten, André. Oh, Olof 70, 7, 0. Mm. Bertil 7, en enkel 7. Och där tar vi en liten paus. Nu är det väldigt mycket hjärtan i chatten. Och det är ju härligt. Vad är det hjärtarna gör egentligen? Ja, men hjärtan är ju alltså om man har fyra i rad så sätter man ja. En liten hjärtsymbol för att visa prov på det. Det ser så himla trevligt ut. Men ja, vi hoppas det ser trevligt ut och så blir man lite taggad. Ja. Nu fortsätter vi ettans bingo med följande nummer. Niklas 44 4 4. Hoppas vi att hjärtarna försvinner och folk börjar skriva bingo istället. Ja, exakt. Ivar 28 2 8. Gustav 48 4 8 och där kom Malin in med första bingo till chatten i alla fall vad jag har sett. Grattis till dig Malin. Gustav 51 5 1 och där kom Maja. Och Malin och Anneli och nu så. Ivar 17 1 7. Olof 61 6 1 och där drog Larsson till med bingo och Jesper. Och Ann-Marie, Gustav 46, 4, 6. Bertil 8, en enkel 8. Och där var ettans bingo till ända. Men nu rasade det in några till er. Hanna och Camilla visade oss i chatten att de hade fått bingo. Grattis till er så allihopa som fick bingo nu i ettans spel. Det betyder att ni har chans på Expressjacken senare ikväll. Julia. Eller Julia är det. Jag måste ju lära mig detta. Det är ju första dagen jag gör detta nya härliga jul. Ja, några av er i alla fall som fick bingo i ettans spel ska vi titta på här. Vi har Elise, vi har Amy och så har vi Gunilla H. Grattis till er. Och så får jag ju äran att dela ut den första extra vinsten idag på 500 kronor. Och den går till Hoppla ifrån Hägersten. Alltså jag bara älskar era namn. Ja, Hoppla, grattis till dig. Underbart. 500 kronor dansar rakt in på ditt konto när den här spelkvällen är slut med oss. Men nu över till dig Fredrik. Ja. Något annat som är hoppla och underbart, det är ju att imorgon vid den här tiden ungefär så börjar nästan då, klockan 20.00 Bingolottos nyårsbingo. Och vi har ett fantastiskt gästutbud denna kväll. Och jag tänkte ta och kolla era kunskaper om några av våra gäster här under. Så skriv i chatten om ni tror att ni har rätt svar. Vi har ju den fantastiska Sarah Dawn Finer som gäst och hon har ju en lysande karriär. Och dessutom har hon ett väldigt fint juryuppdrag i ett underhållningsprogram på tv. Vilket tv-program är det jag söker? Och det tog inte lång tid för Alevi och Solen och Jesper att skriva att det är ju Talang givetvis. Det visste ni, men visste ni om att Sarah Dawn Finer också har en skådiskarriär faktiskt? Hon har varit med i Bertens sista oskulden bland annat. Va? Jajamensan. Är hon med i den? Det är helt riktigt. Oj, oj, oj. Hon var på väg att ta Berts oskuld, men det blev inte så. Nej. Okay. Hoppla. Vidare till nästa gästfråga här.
Sven Ingvars kommer gästa oss imorgon också, och tidigare frontmannen Sven-Erik Magnusson, må han vila i frid, är ju inte med oss längre. Istället har ju hans son tagit över som lead singer. Vad heter sonen? Ja, kan ni det? De är snabba Foto som GBE attan. GBE var väldigt snabba, ja. Susanne Wetel och allting. Oscar Magnusson, och han är ju fantastiskt duktig. Mm. Den tredje och sista frågan, den är kort och koncis och den låter så här. Vad heter Dr. Mikael efternamn? Jag känner bara till soldoktorn. Ja, precis. Ja. Precis. Ja, det är inte. Inte så himla lätt. Men det här är det några i halvchatten som kan här. Jesper Arsera, Annika Nej, men kolla. Vi. Sandström. Han heter ju Mikael Sandström. Ja, Engberg skriver Larsson där. Nej, inte än. Nej, inte än. Men kanske Nej. Snart. Ja. Kanske snart. Det vet man inte. Ja, alltså... Vilken uppställning. Ja, herregud. Det är ju helt galet. Och förutom dessa så kommer du, vi får faktiskt besök från Amerikat. Från Joshua Radin. Vi har Omar Rudberg. Och sen så har vi Andreas Weise. Fantastiskt. Det var inte länge sedan Andreas var. Nej. På Bingolotto. 19 december var han med. Ja. Amen, han kommer tillbaka. Han kan man få nog duktig. Utav Andreas? För Andreas är inte bara en sjuhälsikes sångare tycker jag. Utan han är också väldigt rolig. Ja, verkligen. Ja, rolig och generös. Och sen har vi Peter och Bruno, de är ju fantastiska. Och så har vi Erik Bibb. Och sen har vi fantastiska Gunilla Backman som också sjunger som en ängel, mm-hmm. tycker jag. Och i köket, vem är det vi har i köket? Där har vi Seida i köket. Ja. Ja. Och kommer laga nyårssupéer. Alltså det är nästan så att jag vill hänga med er. Ja, du är välkommen. Ja. Alltså jag gillar ju kök, va? Och gärna stå bredvid när någon kockar. Gillar du bingo? Jag älskar bingo. Då ska jag bjuda på tvåans bingo. Du, det tycker jag att du gör rätt i. Ja, alltså, ja, men det är ju ett helt otroligt uppställ det här. Det kommer ju bli Verkligen. Världens bästa nyårsfest Absolut. På Bingolotto. Och jag kommer spela i alla fall. Ja, Även bra. Om jag inte kommer och står i köket så kommer jag vara med och spela. Men då tänker jag så här, är det, kan du tänka dig, kan du komma på liksom en temalåt på liksom... Ja, men du säger världens bästa nyårskväll. Ja. Best, världens bästa... Simply the best blir väl bra. Den blir toppen. Vi. Tina Turner, y'all, and over to Fredrik. Ja, precis. Det blir ju strålande bra till tvåans bingo där högsta vinsten är 1000 kronor. Jag säger stort lycka till. Och första numret är... Bertil 7, en enkel sjua. Ivar 24, 24. Gustav 53, 53. Niklas 40, 40. Bertil 12, 1, 2. Det är härligt, det är mycket champagneglas och partyhattar och sånt i chatten, det gillar jag. Olof 71, 7, 1. Olof 73, 7, 3. Gustav 54, 54. Helt riktigt, Nissekungen. Det är simpelt det bäst vi lyssnar på. Olof 68, 68. Niklas 43, 43. Just det, grevinnan och bekänten går imorgon också. Bertil 10, 1, 0. Same procedure as last year. Mr. Pomeroy. Olof 75, 7, 5. Älskar den, älskar den. Ivar 18, 18. Ja, den är fantastisk. Olof 74, 74. Niklas 38, 38. Oj, vad mycket hjärtan det är nu då. Niklas 32, 32. Ja, det är vackert. Ja, det är ju vackert. Man blir så glad. Bertil 15, 1, 5. Bertil 9, en enkel 9. Kul om Lotto och Mikael gjorde grevinnan. Ja, det kan hålla med om. Bertil 13, 1, 3. Ivar 29, 2, 9. Olof 69, 6, 9. Ivar 22, 2, 2. Niklas 35, 3, 5. Niklas 45,
4-5. Ja, där tar vi kvällens andra paus här då. Är det så att du är med för första gången och köpt fler än en lott, passa på att swipa åt sidan så kan du se hur du ligger till på samtliga av dina lotter. Och för er som kan där så kan ni ju fortfarande bara njuta av Andres pianospeleri när vi tar tvåans bingo i mål. Bertil 14, 1-4. Grattis brickan, bingo. Gustav 51, 5-1. Gustav 46, 4-6. Bingo, skriker Anna A. Härligt. Ivar 17, 1-7. Bertil 4, en enkel 4. Även Rita G tar i från tårna, så ska det vara. Gustav 47, 4-7. Bertil 8, enkel 8. Och där, hörni, var tvåans bingo till ända. Amy Karlsson, han skriver bingo här på slutet också. Grattis till dig, Amy. Och grattis till alla er som fick bingo här i tvåans bingo. Sivan också, Stina J. Kurt L fick en nitlott. Men, du vet Kurt, det är ju fortfarande två bingospel kvar. Så det är inte över ännu. Jag tycker att vi tar och tittar på några vinnare från tvåans bingo. Då har vi Nellys Nelly, vi har Helena Krist, vi har Anastasia Z och Ivar Ö. Några av vinnarna här i tvåans bingo. Grattis, grattis. Åh, en fanfar. Ja, en liten. Oho. Tjusigt. Vill du lägga en också sen för vinnaren av 500 kronor som är en extra vinst här i tvåans bingo? Den går nämligen till Mia Marit M från Jönköping. La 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 la. Snyggt. Stort grattis till dig, Mia Marit. Åh, alltså... Ja, du André. Vad kul detta är. Ja, det här är ju jätteroligt. Alltså, vi har ju väldigt roligt i våran studio. Men jag vet ju också att förberedelserna och repetitionerna inför nyårsfesten på Bingolotto-studion, det pågår ju för fullt. Och André, han har ju varit där idag och kollat in lite grann. Så vi kollar på det här. Nu är jag nere i Bingo-studion inför morgondagens nyårssändning. Och bakom mig här så har vi hjulet och där finns det miljoner och bilar att hämta. På den här platsen, vid podiet, där kommer det vara ett intronummer. Jag kan redan nu skvallra om att en del kommer vara helt upp och ner. Borta i köket så kommer Seina stå hela kvällen och laga ljuvlig mat. Och ni kan redan här se att man har draperat om hela studion. Så den nu är blå och silvrig och snygg och härlig inför nyårsafton. Lite längre bort så ser vi att det är dubbla flyglar. Jajamän, kommer det ett musikquiz där. Och Stefan, han är full gång här i bakgrunden och förbereder lite magiska saker och ting som kommer att ske under kvällen. Se till att ni också tittar imorgon och lycka till i treans bingo. Mm. Ja, men det ser ju toppen härligt ut. Men vilken där, snygg studio. Ja, verkligen. Ja. Alltså, det var också så underbar stämning där inne. Alla är laddade, fokuserade. Ja. Man håller på och vrider och vänder och ser till att det ska bli så snyggt och så härligt och värdigt finare ja. Imorgon. Dessutom, det sa du inte i filmen här, så är det ju nyårslotto imorgon också. Ni som var med på 30-årsjubileumet kanske kommer ihåg att vi hade då jubileumslotto. Mm. Nyårslotto, då kommer vi låta ut 100 bilar till 100 vinnare. 23 miljoner tror jag det är värt ungefär. Riktigt häftigt. Men det är helt galet. Men det viktigaste imorgon, det är i alla fall tolvslaget, eller? Ja, det är viktigt. För vet du vad som händer då? Då får man nämligen pussas. Ja, det får man ju. Ja. Det är helt sant. Är det någon som du tänker pussa imorgon? Alltså, jag hade ju verkligen, verkligen velat pussa min fru. Men nu kommer jag ju befinna mig i studion imorgon och hon är inte där. Så att jag får väl ta André kanske? Ja. Ja. Men då kan vi i alla fall skicka iväg en slängkyss till våra respektive som vi inte kan fira med imorgon. Ja, men du, det tycker jag vi gör. Mm. Mm. Men varför du... Ord. Vem ska du pussa? Ja, för jag ska ju inte jobba imorgon. Ah. Och om jag inte hälsar på i köket, då tänker jag så här. Då ska jag pussa på min man och min 14-åriga son. Som jag fortfarande får ge en puss. Som heter Carl Bertil Jonsson. Ja, nej, det heter han faktiskt inte. Men ja. Men du, jag gör så här nu. Jag vill spela bingo. Ja, det tycker jag du är helt rätt. Jag drar. Kliv iväg du. Yes. Och André, nu är jag ju så fjärrar i magen eftersom våran puss imorgon. Så att, har du någon låt med lite kärlekstema eller någonting nu då kanske? Ja, med julen och nyårshelgerna, det är ju verkligen kärleksfulla helger. Och då kan man påminna sig om att berätta för den man älskar att man älskar den. Så jag tar Have I Told You Lately där. Ja, mitt hjärta smälter. Varsågod Annika. Fantastiska, fantastiska Van Morrison är det faktiskt som gör den. Bäst tycker jag i alla fall. Vi ska inte prata mer utan vi ska spela treans bingo. Vi vill ha en vågrätt rad och här kommer treans första nummer. Varsågoda.
Ivar 17, etta, sjua. Ivar 30, trea, nolla. Bertil 10, etta, nolla. Olof 74, sjua, fyra. Ja, kungen 28, det har varit härligt. Hoppas att ni alla vinner, skriver han. Det var fint. Niklas 41, fyra, etta. Det är så många fina emojis här idag. Ja, jag gillar det. Ja. Ivar 18, etta, åtta. Gud vad länge sedan det var, jag var 18, kände jag nu. Hoppsan. Gustav 54, femma, fyra. Kan ni inte bara slänga in er favorit-emoji? Yeah! Gustav 52, femma, tvåa. Och där kom Lars som ett hjärta. Åh. Bertil 12, etta, tvåa. Och Alvi, yeah man. Niklas 33, trea, trea. Och ett flygplan, diamanter. Camilla. Ah. Olof 61, sexa, etta. Diamonds are girls' best friend, you know. Bertil 14, etta, fyra. Ja, en bingo emoj skulle vi ta fram, du. Mm-hmm. Ivar 27, tvåa, sjua. Det får vi lägga till IT-avdelningen. Gustav 51, femma, etta. Och där fick Sivan bingo! Härligt. Ivar 25, tvåa, femma. Ja, jag gillar. Den är också bra. Man bara, stark. Niklas 43, fyra, trea. Bertil 8, en enkel 8. Och där tar vi en liten paus. Och nu börjar det... Oh, nu började, jag hinner inte med här i chatten. Gör du det, Fredrik? Ja, men det är en hel bingon här. Lillacke och Danne J bland annat. Stort grattis till er. Ja, härligt. Och sen så är det alla de här hjärtarna. Och hjärtarna på något sätt blir att man tar till sig en massa kärlek. Och där kommer Lena in också med ett bingo. Ja, vad härligt. Vi fortsätter här med följande nummer i treans spel. Bertil 2, en enkel 2. Och idag har vi fyra spel, så att ja. Niklas 34, 3, 4. Bingo, säger surtanten. Grattis till dig. Olof 72, 7, 2. Och Gunn fick också bingo. Bertil 5, en enkel 5. Och nu börjar det rasa in här. Ivar 16, 1, 6. Datapuck och Sivan är det kanske. Ja. Bertil 6, en enkel 6. Sunshine drog in 25 spänn, det är bra. Ivar 20, 2, 0. Bertil 15, 1, 5. Och där var treans bingo till ända. Och grattis nu till alla er som fick bingo. Ni har ju faktiskt chans på det här. Express Julia. Mycket bra. Yes, där satt den. Några av er som fick bingo i treans spel. Det är surtanten, det såg vi. Vi har Susanna B, vi har Lillacke, Anneli E och Petri S ifrån Skara. 500 på surtanten där också. Ja, det var ju inte illa. Och 500 kronor extra vinsten tänker jag ge ut nu till en lycklig vinnare. Och det blir Brickan ifrån Björbo. Grattis Brickan, vad härligt. Ja, alltså Fredrik och André, det är ju så att ni kommer ha ett extra, kan man väl säga, Bingolotto Express på nyårsdagen. Där jag vet att ni har laddat med väldigt roliga grejer. Självklart. Ja. Det kommer bli ett väldukat vinstbord, minst sagt, som vi kickstartar det nya året med. Nu på lördag på nyårsdagen klockan 15.00 är jag och André här. Jajamän. Och i och med också att det är internationella pizzadagen så har vi tänkt att ladda upp lite speciellt där också. Vi kommer nämligen låta ut pizzor. Pizzor, tänker ni. Vad menar han då? Riktiga pizzor? Ja, inte långt därifrån. För här har vi istället för julklappar så har vi ju självklart pizzakartonger. Annika, vill du bara öppna en och titta så vi kan teasa dem lite med vad som kommer komma. Kolla här nu. Vad står det? 500 kronor plus 500 kronor Euroflorist. Det är ju fantastiskt då. Får jag öppna en till? Det här tyckte jag var kul. Ja, men tjup, titta på en till. Kan vi göra? Ta den. Okej, här tar vi nummer två. Åh, 1000 kronor. Kontant. Alltså det roliga här.
alla de här sex lådorna, de ska ut på en och samma sändning. Jajamensan. Det är så sex stycken minst. Jag trodde att det var en per program. Nej. Alla ska ut, men vi måste ju hålla dem varma tills dess. Så ja, Majra, om du ställer in dem i ugnen igen. Ja. Ja, så att det kommer bli ett otroligt bra program. Du och jag kommer prata lite nyårslöften och mycket, mycket mer också, André. Ja. Wow, jag är riktigt taggad. Men du, det ska bli bingo nu. Hur taggad är du inför det? Jag inser ju att jag har ju fått den stora äran här att leda det fjärde bingot, som är det sista bingot i Bingolotto Express för 2021. Och jag ska göra det med den äran. Ja, och det gör du med den äran. Varsågod och inta scenen. Ja, vad roligt, vilket år vi haft. Ja. Ja, vilket härligt år vi har. Jag ska inte bli sentimental nu. Nej, vi ska inte bli sentimentala. Ja. Lite grann. Ja. Ja. Du, jag tänker så här. Det är ju ändå typ sista då, inför i år. Och då måste det bli en alldeles speciell låt som du ska spela nu på fyrans. Okej, okay, vilken? Tycker jag. Och det är några som har skrivit i chatten och önskat den här under kvällen. Men det är det Abbas Happy New Year? Det är ja, Abbas den Happy New Year. Såklart. Och den är lite, den är ju lite bittersweet. Otroligt vacker. André spelar Happy New Year och jag leder bingot där högsta vinsten är 5000 kronor. Happy bingo säger jag till er när vi drar igång med Olof 71. Nej, jag kunde inte sjunga där. 7a, 1a. Bertil 5, en enkel femma. Gustav 58, femma 8. Du har rätt, André. Man känner sig lite sentimental faktiskt. Ja, man blir Niklas, lite. Niklas 38, 3-8. Sen texten är ju faktiskt också lite eftertänksam. Ja. Niklas 44, 4-4. Bertil 4, en enkel 4. Bertil 13, 1-3. Ivar 30, 3-0. Och ja, den kommer vi bjuda på imorgon också. Happy New Year i nyårsbingot. Olof 61, 6-1. Niklas 34, 3-4. Olof 73, 7-3. Niklas 35, 3-5. Oj, vad mycket hjärtan det rasar in nu då. Jajamän. Härligt. Gustav 56, 5-6. Gustav 51, 5-1. Bertil 9, en enkel 9. Niklas 45, 4-5. Niklas 33, 3-3. Och där tar vi kvällens sista paus. Och då tror jag får säga grattis till Susanne M också, som fick första bingot i det sista bingot 2021. Men vi kommer ju som sagt tillbaka direkt 2022, så det är inget långt uppehåll direkt. Nu fortsätter vi med kvällens sista bingo. Bertil 14, Bertil 12, 1-2. Snabb du var där då. Amen. Ja. Bertil 3, en enkel 3. Gustav 49, 4-9. Och så får du beröm i chatten igen, André. Fint spelat. Ivar 22, 2-2. Grattis Eva, Kerstin och Lydia. Gustav 54, 5-4. Och kolla Eva, Kerstin och Sanna också. Stina. Bertil 15, 1-5. Olof 68, 6-8. Och där hörde vi nyårsklockan slå för det fjärde och sista bingospelet. Stort grattis alla ni som fick bingo här i fyrans bingo. Och ja, fint att ni grattar varandra i chatten också, såklart. Ska vi ta och titta på några av er som fick bingo här i fyrans bingo. Lorin Amell, Krillo, Kajsa V,
Agis 61 och Ann Birgit från Trelleborg var några utav dem. Men du, alltså Fredrik, nu kommer jag till dig här, va? Varmt välkommen. För jag känner så här att vi får inte glömma av att alla med lott har chans på den här mellandagsjulklappen. Den sista i dess slag i år, eller hur? Precis. Så stay tuned för att vi kommer att dra den, men det ska vi göra efter vi drar fram. Ja. Express Julia. Yes, Express Julia. Och här har vi detta fantastiska jul då, där högsta vinsten är 50 000 kronor. Det kan även bli 1000 kronor, det kan bli 2000 kronor, det kan bli 5000 kronor eller kanske 500 kronor. Det blir ett trevligt tillskott i kassan för 2022. Oavsett, eller hur? Ja, gud ja. Annika, jag tänker att i och med att jag fick ta sista bingot så får du ta sista snurren. Får jag det? Jag får ta sista snurren för i år. Jajamän. Och det ska jag göra. Jag håller tummar och tår, det gör vi allihopa här i studion för er allihopa. Jag hoppas på en riktigt saftig nyårspresent och drar nu. Och vad var det vi gjorde? Vi gjorde raketen. Raketen var det. En djurvänlig sådan. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Hur ska det gå? Oj, oj, oj. Åh, den är nära. 1000 kronor. Ja! Vi har 1000 kronor till en lycklig vinnare. Och den som tar hem Express Julia är... Anna A. ifrån Dalhem. Stort grattis till dig, Anna A. Gud väl. Men du, nu drar vi till granen tycker jag. Ja, men det gör vi. Nu är det... Jag vet. Nu drar vi till granen. Vad vi drar till granen. Vi drar till granen nu. Är det han, gamla kaptenen i svenska landslaget? Och vi vet ju vad det är, men jag tycker ändå att vi... Jajamensan. 500 kronor på guldfynd. Sista paketet denna december. Och den presenten, julklappen kallar du vad du vill, gå till Sivan i Skara. Åh, grattis till dig Sivan. Härligt. Blir det lite guld och fint för dig här? Lite bling bling helt enkelt. Ja, herregud. Alltså, det återstår ju egentligen bara för oss att säga grattis till alla bingovinnare under året. Självfallet. Och, ja, alltså tack så mycket för att de har varit med och tittat och spelat. Och, verkligen. Och vi ses väl 2022, eller? Det är klart vi gör, det är klart vi gör. Allihopa, såklart. Ja, allihopa. Tack Majra. Ja. Ja, men tack själv. Ja, du ser ut att vara redo för din nyårsfest, så att vi ska börja runda av här så du kan börja ladda upp. Ja, men precis. André. Ja. Visst har det varit fantastiskt. Ah, så roligt att vi det sista programmet för året fick göra det ihop på sånt här sätt. Vad roligt det har varit att göra det här med er. Ja, men samma. Hur ska vi avsluta då? Jag tycker vi avslutar med sång och musik, va? Ja, men det är väl alltid mysigt. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then. In a world where every neighbor is a friend. Kolla bubblor! Happy New Year, Happy New Year. May we all have a hope, a will to try. If we don't, we might as well lay down and die. Stort tack för att ni har varit med oss här under året. Var med oss igen på lördag klockan 15.00. Då är det nyårsspecial här i Bingolotto Express med mig och André. Imorgon klockan 20.00 så är det ju nyårsbingo. Missa inte det heller. Allt överskott från den här lottförsäljningen går ju oavkortat till Svenskt Föreningsliv. Ja. Gott nytt år på er. Gott nytt år! Och nu ökar vi tempot, va? Nu kör vi festen. Vad blir det? Oh! If you be my bodyguard, I can be a long lost pal. I can call you Betty, but when you call me, you can call me Al. Call me Al. If you be my bodyguard, I can be a long lost pal. I can call you Betty, but when you call me, you can call me out. Call me out. Hej då från Bingolotto Express-studion. Woohoo!